Där, nu börjar vi då. Jag har varit hemma på några dagar och jag var tvungen att köra lite uppdateringar och så. Sen så när den startade om så var allt rosa på skärmen, så det var lite oroväckande. Men sen startade jag om igen och så funkar allt. Så jag hoppas att det är som det ska nu. Vi får väl se. Om något är konstigt eller ser konstigt ut så får ni se till. Nu börjar det ramla in folk också. Det måste vara världens längsta loading screen. Seriöst. Kom igen. Hopp. Jag kommer inte riktigt ihåg vart vi var sist. Vi var på väg ut ur någonting som... Exakt. En skola, kanske?
Vad är beväpnad med? Det är en clicker. Tycker inte om dem. Trodde vi hade etablerat det. Ta det jävligt lugnt. Ha. Oj, men vad fan, spring inte runt med din jävla ficklampa. Ja men bort. Jag hade inget att slå dem med heller. Det där gick ju sådär va? Ja. Ska vi se om vi kan hitta någonting av värde här i alla fall. Jag glömde bort när man plockar upp saker i det här spelet. Det är ju inte en bra start. Finns det här då? Nix. Fan springer man? Där, okej. Okay. Är borta inte ens en vecka och glömt bort helt hur man spelar. Bra där. Vänta, vi har en ficklampa också. Sådär ja. There's a way through. We just gotta get past those guys. Ja, men den där kan ju inte slåss emot. Vad dum jag är. Helvete. Okay. Men om hur man gör så där. Mycket diskret. Ja. Jag tänkte så här att om jag attackerar med pilbågen så kommer inte den andra höra och så kommer allting bli hunky-dory och sen så såg en av dem oss och sen så sköt han med sin shotgun och sen fem pilar. Bra. Okej, vad har vi här? Det är någon slags spikklubba. Någon har satt någonting igenom. Ah, ja. Vad fan ska jag någonstans? Aha. Ja, de såg mig. Ja, men kom då. Jävligt brutalt vapen. Inte som man slogs med en träplanka som gick sönder på två slag. Help me open this. Schysst att lämna honom själv att barrikadera dörren.
This ain't gonna hold up for long. That don't sound good. Vad i helvete? Really? Ah! Okej. Det där var ju inte alls rätt trevligt. Ah! Okej. Men sluta kasta saker på mig. Kan jag klättra upp här? Nej. Ah. Okej. Okay. Vad är han då? Men ladda om. Nej. Okej, okay, vad har vi? Jag kan inte ge mig på honom med en pilbåge. Gud, jag kan inte göra nya grejer nu. Vad har vi här då? Någonting säger mig att han inte kommer vara så jävla känslig med en pilbåge. Hade inte jag ett hagelgevär en gång i tiden? Känns som att det hade kunnat underlätta nu. Okej, okay, vad mer kan vi hitta här då? På riktigt? Chilla lite, jag måste se om jag kan hitta någonting. Ja, ja. Men alltså... Där med ett baseballträ kan vara bra att ha. Känns som att jag gjorde av med väldigt mycket ammunition och jag vill gärna hitta någonting innan jag går härifrån. Okej. Okay. Till exempel här inne. Så jag har fullt med shotgun ammunition, men jag har ingen shotgun. Det är meningslöst. Okej. En bomb kanske vore bra att ha. Gör en sån. Hur man byter vapen nu. Ah, så är det. Kanske vi ska byta till en pistol med ammunition. Där. Välkommen till gamet. Ah! Ja, men sluta. Hjälp mig upp då för i helvete.